Du måste ju följa med på äventyr. Ja, jag ska. Men ni kan gå i förväg alltså. Nej, vi ska hjälpa det här tills... Nej, men jag vill bara så här, bara andas in den här färska gröna luften här. Mossa. Ja. Mossa. Alltså Stina är beroende av sin bas. Men den är så kom, nice. Kom du Stina. Vänta. Kraften tror om jag donerar så följer med oss direkt. Ja, kanske. Om jag skriver det i min donation message så måste hon inte göra det. Annars kommer hon känna sig jättedålig. Men du är lång i Minecraft. Du är två meter. Kolla på dig. Eller är man 2 meter? Det känns som att man är en pixel mindre. Jag kraften står inne i väggen och kollar hur långa vi är. Jag har försökt nyss få Stina att följa med. Nu står vi mot en vägg och mäter oss. Stina, nu är du nöjd va? För nu, ja, nu kör vi. Kolla först hur snyggt det är. Oh my god. Mm. Wow. Ska det vara sen liksom en plattform typ på det här övre steget liksom? Ja. Okej, okay, nice. Okay, nu går vi. Ja. Okej, okay, så vi kommer behöva åka snett hitåt. Jag hoppas ni har många raketer, för nu ska vi resa. Ja, typ 4 stacks. Vad är det som går och går men kommer aldrig fram? Slice. Ja. Det är ett hål rakt ner till det. Okej, okay, jag är här. Hej. Tjena, tjena. Hej. Ja, där. Jag kollade på streamen och märkte inte att du var härifrån. Så vi ska bara hoppa ner här. Jag glömde att ta med mig Bad Omen, men jag tror att det finns i någon av mina kistor. Jag har en Bad Omen-flaska. Har du? Ja. Du har det. Bra. Så. Där uppe finns ju en sån kista. Oh, men jag har ingen sån nyck. Jag har 5 på mig så jag skulle kunna ge varsin. Oh, tack. Ja, då kör jag en gambling antar jag. Ska du köra fast? Ja. Oh. Ingen sån. Vill du köra eller ska jag köra? Jag kan köra. Okej. Okay. Ja. Oh. Synd. Oh. Du fick den. Oh my god. Du fick mig sen. Nice. Oh, eller den till mig sen. Vad i hela? What? Du kan göra en maze. Du måste få en till. Det är amazing. Nice. Om inte vi får en till så får kräftan den här. Är ingen fara om du är lång. Jo, för det var din nyckel. Så. Det är ju helt sjukt på första. Ja, första. Oj, vänta, det är en massa slime. What? Är det slime chunk här också? What? Så, vad ska du med trasig sten? Jag vet inte, men jag är en sån person som samlar på allt. Ni kommer märka det till slut. Det kommer vara kaos. Ingen tar ett film med trasiga sten. Var detta hela stället, eller? Det här är en gång. Här är en till. Här spawn. Oh my god, nu kör vi. Nu är det krig. Okay. Det är krig. Okay. Glöm inte att sätta totems på er så ni inte dör. Ja, just det. Det, ja. Det kommer ju dö. Vi skulle sovit där uppe också ifall någon skulle dö. Har någon säng? Det är sant. Jag har ingen säng. Dö inte bara. Är mitt tips till er. Oh my god. Försök. Oj ja. Du kan ju använda min mace på alla dessa. Nej. Det är amazing. Spring. Oh my. Min totem of undying avlöses, ja. Kan man stå stilla? Och du gjorde detta själv? Ja. Frågan om det blir lättare ju mindre spelar man är. För att... Nej, just det är scalat, så det blir inte det per person man som är. För just nu är det ganska mycket mer svårare än vad det var för mig. Oh, ja, jag har ju Bad Omen 4 också, så det kan också vara det. Ja, vi får väl typ bossnyckeln nu. Jag hoppas det. Nu har jag plockat... Oj, jag har väldigt många nycklar på mig. Vi kan dela upp dem sen. 3 var, ja. Jag har en på mig. Har du 3 sina? Ja, tycker jag. Men han hade ju redan nycklar innan. Hur många har du? Just nu har jag 7 nycklar på mig. Men hade du nycklar innan? 2 jag stycken. Jag har en på mig. Så om du ger mig 2 så har du
Nu har du, vad har du? Nu har jag 5 nycklar på mig. Ja. Då stämmer det. Jag har 3, Stina 3, du 5. Okej. Okay. Kristina får en till nu. Gifts. Oh. Subs. Oh, skiva. Nice. Tack så mycket. Oj. Ska jag köra efter eller vill du? Du kan köra. Okej. Okay. Oh my god. En till sån. Bad moment. Så slåss. Du duckar inte ens. Alltså du bara, ja, jag ska stå här. Är det en här? Ja, det är det. Nej, det är det är annan nyckel tror jag, eller? Är den, har ni kopparnyckel? Jag har en kopparnyckel tror jag. Jag har nog inte någon sån. Här. Ja, jag har en kopparnyckel. 8 timmar, damn. Inte dåligt. Jag var skit. Jag kommer ner dit. Där var ner trappan. Oh my god, här, kom. Här, här. Hittar du? Ja, där. Har du fått en bad omen? Nej. Har vi en omen? Jag fick en till sån. Du kan ta den. Ska dricka. Mm. Hej alla undervarelser. Oj. Det här borta, oh my god. Är under eller? Oh, under också, ja. Och här. Okej, nu. Nu är det krig. Aj, aj, aj. Oh, det kommer då. Åh, oh, nej. Åh. Oh. Oh my god, nej, nej, nej. Jag slår dig. Jag fick nyckel. Åh, oh, nice. Då kör jag. Ja. Vad är den där? Åh, oh, nej. Mm. Vilken? Den. Skrollen. Ja. Bannerpat, vad är det? Vill du köra? Ja. En till så. Jag vill ha. Ja, visst. Oh my god, va? Man behöver bara en, du kan klona den. Jaha, då kanske jag har den. Ja, du kan ta den då. Jag tror jag gav min ena till dig också, så du har en. Nu då? Mm, finns det något mer? Håll och gå. Ska vi åka upp igen och ta nästa? Ja. Hej, hej. Hallå. Hej, hej. Kan jag ha en spawn point? Då kan vi gå in. Så jag går först, jag har Twilight Omen. Det ser inte ut att vara vatten här nere. Nej. Det är ingen vatten här nere, men jag kan sätta ut vatten till Stina. Ja. Här. Ja, om jag hade kunnat nå. Eller jag kan bara sätta ut här. Det går inte att missa. Ska jag hoppa? Nej, det går att missa. Oh my god. Nej, nu rockar jag spanar. Åh oh, nej, min zombies. Åh oh, hjälp, oh, ja. Han skadar mycket. Kriget har börjat allihopa. Oh, oj! Nej. Har du vatten? Oj! Oh, no. Sorry. Har du en till totem? Mini-zombie som tar så mycket damage. Oh my god. Sen vi kan... Oj! Oj! Nu dör jag. Åh oh, nej! Du dog. Jag dog på riktigt. Ja. Det var länge sedan jag dog. Nej. Varför är de små som är så farliga för mig? What? Som en gud plockar upp dina elytron. Va? Han hade elytron på sig. Jag har den nu. Men, där är håret. Men då kommer inte du dö nu. Det är ingen vatten där. Och kan någon ha någon min hink? Jag har ingen. Min hink ligger någonstans. Jag ser den där. Nej, vänta. Jag dubblar precis mina dödsfall på sömen någonsin med 2 dödsfall. Oh my god. Okay. Oj, jag vågar inte gå ner. Jag kan inte lägga en sak någonstans. Jag kommer glömma av hans... Nu måste jag bara hitta var hålet. Men det är så mycket som bestämt. Så jag tror du ska kunna hoppa rakt ner. Okej, jag prickar hålet. Tack. Vill du spara allt? Du är en Minecraft hoarder. Varsågod. Tack.
Du kommer inte ha inventory kvar om du ska spara allt. Här, potion of regeneration. Ska du spara flaskan som är tom? Oj. Fyller du in? Nej. Ja. Ja. Synd. Jag ska testa den näst. Ja. Hur många sådana har jag inte nu? Oh, kolla nu, kolla nu, kolla nu. Kommer få något coolt alltså. Åh oh, nej. Oh. Armor. Ja, en armor sak. Ja. Mm. Tänder alla. Mitt spel kanske. Åh oh. Oh, nej. Åh oh, nej. Jäklar vad många pilar du har i. Nu hugger vi dem. Alltså. Åh oh, nej. De har ingen match mot oss eller? Fick någon någon nyckel? Där är en till nyckel. Jag har inga block dock. Ah, oh, nice. Oh my god, igen. Alla får. Diamond. Jag fick tillbaka lite diamonds i alla fall. Din tur. Okej. Åh. Man kan både ta av sina lytra här, ja. Min armor blev dubbelt så bra. På bara... chestplate. Ska du inte hårda det? Jag får inte plats. Okej. Okay. Ja, har ni en ny badomen 4? Nope. Ska jag dricka en vanlig badomen? Okej. Okay. Detta är sista vi har. Alltså, oh my god, jag kan inte gå! Hugg dem! Jag brinner och grejer. Och hela friden. Nej, inga nycklar. Det är nycklar här. Oh, vanliga eller coola? Coola. Här är coola, ja. Alla hälsar. Jag vill börja. Jag vill vara bäst. Okej, så är hon i... Ja. Vi insisterar. Ja. Oh my god. Kan vi få Mace Jack? Okej, okej. Nu kör vi. Ja. Samma skallen. En till. Det var exakt samma som innan. Okej, jag kör på en tredje sån då. Ja, musik. Oh, i alla fall den. Ja. Nice, nice. Ja, ja. Glöm inte hårda allting. Oh my god. Glöm inte hårda allting. Och så trillar du ner dig själv. Ska vi ta bild? Ja. Vad ska jag göra? På varsin sida. Varför har du typ en pil i ögat? Aj. Upp, upp och iväg. Ah, här är det. Oh my god. Vi var precis. Va? Det verkar inte vara en matten där nere va? Okej, det var lätt att ta vatten här. Ni kan bara hoppa rakt ner. Oh my god. Oh, det var precis alltså. Oh, helvete. Hallå, jag lade vatten precis. Du dog nästan alltså. Du hade rätt. Jag trodde det var vatten där. Oh my god. Oj, förlåt. Oh nej, oh my god. Då är du din medvän. Din medspelare. Din medvän. Oh nej. Oj. Ja, det var tur att vi sov då. Ja, by the way, tagit upp vattnet igen tydligen. Nej. Va? Vad jag håller? Vad jag håller, håller, håller? Vad är ens uppgången? En zombie med... Men du väntade på... Oh. Jag har massa hoarding-saker på mig. Var inte mina diamanter. Var är min hatt? Var är min krokodil tänkte säga? Vad heter det? Var är min krokodil? Har du kollat inventoriet? Du hade på den. Du kollade, du var i ditt inventory. Så på stream. Kaka. Kaka. Ja. Det var precis en morot. Jag är inte hungrig. Nej. Jag får springa runt. Här är din hoarder. Det finns en kista här precis. Här under trapporna. Stina är en liten hoarder. Oh. Kolla här nu. Mina nycklar är borta.
Ja, just det. Bad omen. Oh, nice. Vill du, eller? Du kan om du vill. Okej. Okay. Jag tycker på dig. Men. Ja. Oh. Ska samla på den där template-grejen. Åh, en skarv. Vilken? What is his name? What is his name? Banner Flow? Flow? Samma som alla andra. Jag försöker få att han blir hungrig så kan jag äta tårten. Jag kan slå dig. Okej, slå mig så jag blir hungrig. Det funkade faktiskt IRL. Du slår mig och sen gick vi åt. Är du hungrig nu? Nej. Vänta. Hungrig nu? Nu kan jag äta tårta, så. Ja, man blir hungrig och blir slagen av en yxa. Jag kan inte slå dig. Ja, du försöker slå mig med den. Va? Nej, du kan inte slå mig med den. Oh, vad försiktig. Hur mycket tog det? Halva hoppet, typ. Oh my god. Oj, nej, jag tar inte på någon sak. Jag kan hålla. Fick du en trident? Ja, jag fick det. Men fick du en trident? What? Tydligen. Oh my god. Det är jättebra. Vänta. Grattis. Tack. Jag håller också på horror där, känns det som. Jag har så mycket dock. En trident. Åh, nej. Jag är ingen horror. Jag vill inte ha dina hoarding-saker. Får jag också ha achievement? Nej. Det är mitt achievement. Lite på mig. Ja, men jag hade tänkt lägga mig nu. Det var trevligt att spela, så godnatt. Ja. Vad då, riktigt? Nej. Håller du på att göra en fälla åt honom och logga in igen? Eller inget? Nej. Ah, god morgon. Har ni också sovit gott? Jag har sovit jättegott. Oh my god, oh my god. Oh my god. Hallå, Sina. Oh. Men vill du inte ha Mason, eller? Mm, du kan ta den. Vi ska hitta en till. Ja. Vi kommer hitta en till. Ja. Till Sina. Ja. Men jag känner inte att det är lika viktigt att ha just nu. Så. Vad gör vi nu? Nu är det sent när man skrattar åt allting. Ska vi hitta ut och gå till nästa? Nej. Here we go again. Vem är det som har skaffat så många barn? Varför är det ett barn med svärd? Ja, håll koll på era barn. Ska vi gå till nästa? Nästa är jättenära, typ 700 block. Oj. Okay. Ni vet en sån där såg man hugger trä med. Oh my god, såg. Såg en såg. Oh, kom du på, det är samma ord. Oh my god, jag såg en såg. Det är inte så ord. Såg en såga. Såg en sågade såga. Som magneterar till dig. Oj, jag får stryk. Åh, nej. Ja, barnen. Får du stryk och barn? Jag har 4 barn. Jag har 5 barn. Jag har många barn. Jag blev pappa en måndag. Varför är det så många barn? Finns det ingen kista här under trappan? Eller? Hur är det då? Är det en bra kista? Ja. Ah, det är så här vi var innan. Jag får déjà vu. Jag har varit på den här platsen förut. Oh my god, en kaka. Jag behöver ett svärd. Vem skulle kunna tro att vi hittade en kaka här? Vadå? Vill du öppna? Oh my god! Yes. Nej, vad sjukt. Mission fail, eller nej, fail. Mission success. Succeeden. Diamond, emerald, bok.
Och nej, nu blev en hoarder. Aj, och det var en bra bok. Det var nya enchantment. Aj. Varför slår du mig? Nej. Det går. Förlåt, förlåt, vänta. Jag har ingen skad här kvar. Ska vi flyga hem? Vem ska pärla oss hem? Du, nu är online. Oh, va? Är han? Ja. Skriv. Jag ska skriva en jättelång text. Jag ska skriva. Okej. Det var en gång tre musketörer som gick ut på äventyr. Om någon kunde rädda dem, skulle denna hjälte kunna vara du kanske. Han skrev A då. Det är nu ingen av... Nej, vänta, vi har dött. Har du mycket? Och vi pärlor ens. Försvinner honom? Oh my god. Jo, vi hade pärlor. Oh my god. Nice. Hej. Tackar, tackar. Tack så mycket att du räddade oss. Inga problem. Har du en mace, Duno? Mm. Nice, vi fick precis två. Jo. Ja. Har du fast Windcharge-enchanten? Windburst har jag fått. Va? Ja, det är Sören heter förmodligen. Ja. Windburst 1, 2. Oh my god. Den är halvvägs. Mm. Ja. Ja, vi ska inte hålla dig hostage, kära du. Men tack för hjälpen. Ja, tack så mycket. Det är ja, det bra. Jag hoppas du uppskattar min berättelse. Ja, det var trevligt. Nice. Ja, hej då. Hej då. Det var bra.